Kapitel 2. Tistel och Törne. Hanna kom och mötte familjen i förstugan. Hennes kinder blossade och både förkläder och livstycke var dammiga av mjöl. Hon måste ha arbetat hårt i köket hela morgonen. Den saliga blandningen av dofter som fyllde huset tydde på att det var väl utfört arbete. I hushållerskans hälar följde Vitsippa, den fina raskatten som var flickornas keldjur till skillnad från lagårdskatterna. På lätta tassar smög hon runt och hälsade på var och en av de nyanlända genom att stryka sig mot deras ben. När turen kom till Ines lyfte hon upp katten i famnen och kliade henne under hakan tills hon började spinna. Ines kände sig fortfarande en aning olustig, delvis på grund av mötet med borgmästaren, men mest för den tanke som passerat i hennes huvud i fotograferingsögonblicket. Det där evinnerliga tvivlet, skulle det vara något att föreviga? Var det sådan hon ville bli bevarad för eftervärlden, osäker och frånvarande? Är ni vackert avbildade nu, frågade Hanna, medan hon hjälpte Ottilia av med den snäva kappan. Gunnar gav henne ett milt förebrående ögonkast. Kan det bli annat än vackert när det är mina flickor som avbildas? Ja, Ottilia, du är inbegripen. Ines kände ett styng av dåligt samvete. Far hade aldrig gjort någon åtskillnad mellan sina döttrar, inte mellan henne och Gertrud i alla fall. Det gick inte att jämföra med Elsa som var så mycket yngre. Aldrig hade han genom sitt tal eller uppförande gett henne anledning att tvivla. Ändå var det svårt att överge de där tankarna, särskilt en dag som den här. Hon släppte ner katten på golvet och bestämde sig för att åtminstone göra ett allvarligt försök, om inte annat så för fars skull. Han var verkligen på ett strålande humör och hon ville inte göra honom besviken genom att själv se motfälld ut. Ines log när han lät sin munterhet svämma över i en komplimang åt hushållerskan. Hanna skulle förvisso också göra sig fint på bild. Inte har väl kyrkoheden gått och fått fel på ögonen? Hanna låtsades djupt bekymrad. Men när Gunnar stack till henne en näve mynt för ändamålet nekade hon inte att ta emot dem. Små visitkort att skicka till släkten, det är Hanna värd. Nej, jag har en predikan att färdigställa innan vår främmande anländer. Han stegade in på pastorsexpeditionen som var inhyst i rummet till höger om förstugan och stängde omsorgsfullt dörren om sig. Ottilia, som inte lät sig lugnas av de härliga dofterna, tog tillfället i akt och frågade oroligt hur långt tjänstefolket hade kommit med middagsförberedelserna. Jag borde ha varit hemma och hjälpt till istället för att roa mig på stan hela morgonen. Jag ska bara byta om så kommer jag ut i köket. Kommer inte på fråga, utbrast Hanna. Det är frus födelsedag. Vi har allt under kontroll där ute. Frun kan gott sätta sig och koppla av med en god bok. I nästa ögonblick blev en av pigorna synlig i dörröppningen. Hanna får lov att komma. Bröddegen har just över kanten och glassmeten vill bara inte stelna. Hushållerskan skyndade raskt efter pigan tillbaka in i köket. Ottilia gjorde en ansats att följa efter dem, men Ines hejdade henne. Jag går istället. Hon och Gertrud hjälpte skyndsamt varandra av med krinolinerna och alla lager av siden för att byta till varsin betydligt enklare klänning. Sedan anslöt sig båda två till tjänstefolket. Ines trivdes i köket där hon fick arbeta med sina händer och åstadkomma något som skulle bli både henne själv och andra till glädje. Det blev hennes uppgift att garnera uppläggningarna och placera ut finporslinet på matsalsbordet. I samma stund som Ines slog ner den sista dessertskeden ropade någon att droskan närmade sig ner i dalen. Hon fick bråttom att följa efter Gertrud upp till deras gemensamma kammare för att än en gång byta kläder, den här gången till en mörkblå klänning i ett finare bomullstyg utan andra dekorationer än några påsydda svarta sammetsband. Valet gjorde hon med tanke på moster Sofia, som inte tyckte om när ungdomen spökade ut sig eller visade mer hud än nödvändigt. Ines undrade om hon borde säga något till Gertrud om urringningen på den klänning hon valt, men beslöt att inte lägga sig i. Tack vare det hektiska arbetet hade Ines lyckats glömma de dystra tankarna. När hon tillsammans med resten av familjen gick ut för att ta emot gästerna var hon enbart glad och förväntansfull inför kvällen. Morbror Frans var först ut ur vagnen. Han var liten till växten och drunknade nästan i den rejäla pälskragen på sin rock. Han sträckte ut sina stela lemmar och hälsade lågmält men vänligt på släktingarna, varpå han lyfte ner en flicka på marken. Och vem har vi här då? Frågade Gunnar. Inte kan det väl vara lilla Matilda som har blivit så stor? Flickan såg ner på sina skor och nickade tyst. Matilda fyllde 9 i förra månaden, sa Frans.
Hon är lite blyg, fortsätter han, som för att ursäkta att dottern inte genast gick fram och neg för släktingarna. Sedan var det moster Sofias tur att hjälpas ur vagnen. Hon var ett halvt huvud längre än sin make och iklädd en elegant resdräkt av senaste snitt. När hon gick och hälsade på värdfolket fick hon Ines att känna sig som ett djur på en kreatursmarknad. Dög hon? Hon såg ner på sin klänning för att kontrollera att den satt som den skulle och att hon inte i brosken hade missat att knäppa någon av knapparna. Men hon verkade få godkänt den här gången. Däremot kunde Ines se hur Sofia kastade en missbelåten blick på den bara huden i Gertruds urringning. På armen bar Sofia ett bylte. Nu började byltet röra på sig och ur de många tyglagren stack ett lockigt barnhuvud fram. Yrvaket betraktade den lille gossen de främmande människorna. Det var första gången de fick se nytillskottet. Ines beundrade honom på avstånd, medan Gertrud, som var mer tilltagsen, genast var fram och gullade med honom. Men är han inte för söt? En sån liten sockertopp? Snälla moster, kan inte jag få ta honom en stund? Sofia plutade med läpparna. Har Gertrud någon erfarenhet av spädbarn? Ja visst, Persuntan, kommunisten, har en liten son som är bara något äldre än Fredrik. Jag och Ines får ofta passa honom. Nåja, det skulle förstås vara skönt att få armarna fria en stund, nu när vi inte fick vår barnjungfru med oss. Men han kan vara lite grinig efter resan, och det kan då ingen klandra honom för. Kors, vilken tid det tar med diligens! Söderut bygger de järnväg så det knakar, men så fort man kommer norr om huvudstaden sjunker förstås prioriteringarna. Nåja, det börjar komma därmed, men de får allt ta och lägga på ett kol, för de där skakiga droskorna går mig på nerverna. Vi ska nog få honom på gott humör, sa Gertrud, för att återgå till det ursprungliga samtalsämnet. Med ett varligt grepp tog hon barnet från hans mor. Genast bytte hon tonläge till ett mjukt jollrande. Kom till kusin Gertrud, nu ska liten Fredrik få komma in i värmen. Ines, titta, är han inte bedårande? Ines kunde inte annat än att hålla med. Låt mig klä av honom, bad hon när hon kom in i förstugan. Gossen knällde lite när hon drog i hans lilla jacka och var på vippen att börja gråta. Men när kusinerna bar in honom i matsalen och visade honom de vackra väggmålningarna fick han stora ögon och var alldeles tyst. Motiven som brytt väggarna sedan förra seklet var hämtade ur gamla testamentet. Han förpekade Fredrik på valfisken som gapande närmade sig Jona och på havet som klövs i två delar av Moses stav. Länge betraktade han den långa raden av djur som var på väg upp i Noaks ark, och Abraham där han stod och försökte räkna himmelens alla stjärnor. Bäst tyckte han om målningen av Edens lustgård. En hel kortsida hade fyllts ända ut i hörnen av träd och blommor i alla tänkbara former och nyanser. Här och var skymtade djurhuvuden fram i bladverket. Det var ulvar och hjortar och lejon och exotiska fåglar. Och mitt i alltihop stod Adam och Eva och höll varandra i handen. Varje gång Ines och Gertrud försökte ta honom därifrån gjorde Fredrik en ansats att börja skrika, och då fick han titta lite till. Ines förstod honom. Paradiset var även hennes favorit bland salens målningar. När hon var yngre hade hon tyckt om att försöka hitta alla djuren, räkna dem och ge dem namn, trots att ulvarna skrämde henne. Nu var det istället människorna som ådrog sig hennes särskilda uppmärksamhet. Det var någonting med Adams och Evas självklara närhet sinsemellan. Det var så uppenbart att de var skapade för varandra. De var de enda människorna i världen och fullständigt beroende av varandra. I deras ansikten läste Ines tillit och kärlek, och hon tänkte att de skulle göra vad som helst för varandra. Ibland brukade hon stanna upp och se på dem och drömma sig bort till en värld där sådan förutsättningslös kärlek var möjlig. Gunnar och Frans kom in i matsalen för att ta för sig från brännvinsbordet. Äntligen lyckades Ines och Gertrud locka bort barnet från paradisväggen och gick för att ansluta sig till damerna i förmaket. Ottilia och Sofia satt i varsin fåtölj med varsin kopp te. Ottilia såg stel ut medan Sofia pratade på om senaste nytt från den stora staden. Elsa hade tagit sig an lilla Matilda. De två satt uppkrupna i den gamla Karl Johan-soffan som stod lite avskild från den modernare soffgruppen. Elsa fick gång på gång Matilda att skratta. När Fredrik fick syn på sin mor sträckte han sina små armar mot henne och vred sig i Ines grepp. Men när Gertrud stämde upp en lustig visa och gjorde rörelser till fann han henne mer intressant. Ett leende visade sig i hans ansikte
och när hjärtat tystnade, och så bara för en sekund, började han studsa otåligt i Ines knä. Systrarna hällde upp te åt sig och turades om att dricka och hålla sin lilla kusin för att inte riskera att han skulle få på sig av den heta drycken. Tänk om man hade en egen liten Fredrik, sa Ines. Eller en liten Fredrika för den delen, tillade hon och kittlade kusinen i sidan så att han bubblade av skratt. Ja, det vore nog det, låg Gertrud. Men det ska vi väl ha också en vacker dag. Om Gud så vill, sa Ines. Fast om jag någon gång får en dotter ska hon inte heta Fredrika utan Jenny. Efter Jenny Lind. Ja, du har sagt det förr. Jenny Lejonkrona blir då. Vår nästa stora sångerska kan hända. Ines svarade inte utan såg bara ömt ner på den lilla gossen som nu var i färd med att undersöka de tygklädda knapparna i hennes klänningsliv. Jag vet i alla fall en som kanske har en unge förr än hon önskar. Gertrud sänkte rösten till en viskning. Ida är en riktig sköka hon. Gertrud, Ines stirrade på systern. Menar du Ida på Källinge? Gertrud flyttade sig så nära Ines som deras utspända kjolar tillät. Just hon. Hon följde med Ytterbojoarna på loftet förra lördagen. De är inte ens förlovade. Inte hade hon vett att smyga med det heller. Hon verkar snarast stolt än slynan. Gertrud, sa Ines igen. Jag vet att du inte tycker om Ida, men jag inte tycker. Det är hon som inte tycker om mig. Hon tycker att jag är överlägsen och högfärdig och jag vet inte vad. Bara för att hon har ideal som en kanin och tror att man kan göra precis vad man har lust till utan att ägna en tanke åt konsekvenserna. Ines måste skratta åt Gertrud. Själv var hon inte mycket ute bland andra ungdomar, men hon visste ändå att Ida och Johans förfarande inte var särskilt ovanligt, trots den stora risk man tog. Gertrud visste det också, men det var först när det gällde storbondedottern Ida Månsdotter som hon såg det som någonting oförsvarligt. De två hade alltid jämfört sig med varandra utan att riktigt vilja låtsas om det. Ibland fick Ines intrycket av att det var Ida, och endast Ida, som stod att tacka för att Gertrud var så pass duktig och sedesam som hon var. Nu kunde hon hålla med i sak, fast egentligen brydde hon sig inte så mycket om vad andra hade för sig på loft och högskolor. Någon gång ibland kunde hon fantisera om att själv få vara med om någonting liknande. Att bara få ge sig hän åt någon som hon höll av utan att tänka på morgondagen. Om hon nu någonsin skulle hitta någon som hon höll av så mycket att hon vågade släppa honom in på sig på det sättet. Fast det skulle hon aldrig tala om ens för Gertrud. Ändå ville hon försvara de där tankarna mot Gertruds fördömande ord. Ja men, sa hon, det kanske är lätt hänt om man är riktigt kär. Gertrud fnös. Om hon är så förgjord att kär får hon väl slänga till honom en veklabb att tälja fest med gåva av. Äktenskapet finns faktiskt av en anledning. Ines skrattade och var på god väg att fortsätta försvara Ida bara för att reta Gertrud. Men då reste sig Sofia och kom fram till dem. Ge mig Fredrik nu. Jag ska se om jag kan få honom att somna så att han inte stör under middagen. Ines tackade för lånet och räckte henne gossen. Hon slätade ut kjoltyget och tog en klunk te men märkte att jag hade hunnit kärna och ställde koppen ifrån sig. Strax därpå kom Hanna in i förmaket och meddelade att förrätten var serverad. Ines, som länge lockats av dofterna från köket, var inte sen att följa Gertrud, Ottilia, Elsa och Matilda till matsalen. När även Sofia infunnit sig och Gunnar läst bordsbön högg de in på maten. Ines var säker på att Sofia inte skulle kunna hitta något att klaga på. Oxfansoppan var mustig och värmande. Kalvsteken som följde därpå var härligt mör och alla tillbehören, legymerna, hönspastejen, de franska ärtorna och de stuvade champinjonerna var alla perfekt tillredda. Mandeltårtan som serverades till efterrätt tillsammans med en stor skål vaniljglass var det godaste Ines hade ätit på länge. Frans lovordade måltiden i stora ordalag, men så långt ville ändå inte Sofia sträcka sig. Ja, hemma i Uppsala brukar vi spetsa soppa med en skvätt konjak, var hennes enda kommentar om maten. När alla fat och skålar var tömda förflyttade sig hela sällskapet tillbaka till förmaket. Samtalet handlade om allt från affärer och ekonomi till små episoder från vardagslivet. Nej, sa Frans. Missväxten har inte påverkat oss stort. Alla människor behöver ju kläder. Fokus har visserligen förskjutits något det senaste produktionsåret då det i högre grad är stadsbor med säker inkomst som har råd att utöka sina garderober. Men generellt måste jag säga att textilindustrin är en säker bransch. Ni skulle träffa fru Majer i våningen över oss, kom det från Sofia. Hon kan inte ens välja vilka strumpor hon ska ta på sig om morgnarna utan att rådfråga sin make.
Ja, vissa kvinnor gör verkligen skäl för att kallas det svagare könet. Ord, bara en massa ord. Ines kände sig plötsligt hopplöst less på att ha främmande. Hon önskade att det varit en helt vanlig lördagsafton som hon inte behövde dela med någon annan än föräldrarna och systrarna. När det bara var familjen kunde hon slappna av och göra vad hon hade lust till. I gästernas närvaro måste hon hela tiden visa sig från sin bästa sida. Hennes käke var stel av alla tillgjorda leenden hon tvingat sig till under middagen. När samtalet vid ett tillfälle avstannade passade Gunnar på att be sina äldsta döttrar att bjuda på en stunds musikalisk underhållning. Ines lydde gärna. Sjunga tyckte hon om och hon visste att hon var bra på det, vilket ingav henne en säkerhet som hon annars sällan kände. Gertrud intog sin plats vid tramporgen och Ines ställde sig strax intill. De överlade kort om vad de skulle framföra och bestämde sig för en vacker fransk lied i moll. Gertruds långa fingrar började flyta över orgeltangenterna. De mjuka tonerna fick snart sällskap av Ines klara röst. Det var ett förhållandevis långt stycke. Och när den var klara utbrast Elsa: "Nej, hörni, Matilda sitter här och gäspar. Ta något roligare nu, något glatt. Och sjung på svenska." Matilda såg generad ut. Hon mumlade någonting om att det inte alls var tråkigt. Och Gunnar gav dottern en sträng blick för att hon lagt sig i. Likväl lydde de Elsas råd. Gertrud bläddrade bland notpappren och hittade, liksom en blomma, en liten visa som hon köpt åt Ines till hennes senaste födelsedag. Det var en sång om kärlek och längtan med något mjukt och varmt i sig som gjorde att Ines tyckte mycket om den. Den gick visserligen inte i dur den heller, men var i alla fall på svenska. Och Elsa skulle nog uppskatta den profana texten. När Gertrud gett henne ton sträckte hon på sig och fyllde åter rummet med sång. Liksom en blomma dagen var likt tjust, som står framför mig väntande och tyst. Liksom en lilja med sin stolta krona, må Gud min själ från ensamhet förskona. Ehuru munnen min förbliver tyst, låt även mig en gång bli varligt tjust. Liksom en fågel i sitt trygga bo, jag önskar mig ett hem där jag får ro. En svala synes fri på sina vingar, den dock sig snart till boet åter svinga. Med svalan ville jag få dela bo, hon kysser mig och ger mig framtidstro. Liksom en stjärna på himmelsvart, som tänds för mig när dagar bliven natt. Med skenets uthåll lyser mig på färden och skänker värme i den mörka världen. Min stjärna är min levnads enda skatt. Hon tar mig hem och kysser mig godnatt. Gertrud avslutade med ett improviserat efterspel, varpå en halvhjärtad applåd följde. Det är en bra röst Ines har, sa Frans. Den får hon se till att ta vara på. Sofia skulle förstås också säga sitt. Den här sista visan var bra vulgär. Om jag hade haft något att säga till om skulle jag föredragit om ni höll er till propra musikstycken i klass med det första. Ines kände hur det hettade i kinderna, och det var inte så mycket för det fina berömmet som för kritiken mot den sång hon tyckte om. Det gjorde henne illa till mods att de ord hon uttalat med värme och självförtroende hade uppfattats som någonting fult och oanständigt. Det var ingenting att fästa sig vid, Sofia tyckte så mycket. Likväl hade hon tappat lusten att sjunga mer och återvände oombedd till sin plats i soffan. Gertrud slog sig vårdslöst ner bredvid henne, medan Gunnar berättade att de båda döttrarna var bland de bästa i kyrkokören. Knuffade hon Ines lätt i sidan och viskade: "Du rådnar. Tänker du på borgmästaren? Det är förstås han som är din lilja." Hennes ton var ovanligt spydig.
Möjligen för att ingen hade brytt sig om att berömma hennes del i framträdandet. Ines försökte vara överseende men kunde inte hjälpa att hon blev förtretad. Vad skulle hon säga för att Gertrud skulle förstå att hon menade allvar? Att borgmästare Lejonkrona för henne var mycket mer tistel än Lilja och att hon inte skulle tänka på honom alls om inte Gertrud hela tiden tog upp ämnet. Hon svarade med en inte riktigt lika lätt knuff. Jag har ju sagt att jag inte bryr mig om honom. Så där som i sången har jag aldrig känt för någon. Tyvärr, tillade hon inom sig. Gertrud tittade misstroget på sin syster. Jo, men det har du väl. Den där långa pojken i skolan till exempel, som var något år äldre än du. Evert hette han väl. Nog var du lite förtjust i honom. Äsch, Evert. Kanske såg jag lite oftare på honom än på de andra pojkarna. Men jag var inte mycket äldre än Matilda. Det räknas inte. Ines försökte låta oberörd. Men det var inte utan att hon ryste till när hon hörde Everts namn, trots att det var länge sedan. Hon hade beundrat honom ett tag och sett på honom i smyg. Med sina ädla ansiktsdrag och sitt mörka, lockiga hår hade han varit som stigen ur en grekisk gudasaga. Hans närvaro i klassrummet hade förgyllt de långa timmarna i skolbänken. Att det skulle kunna bli någonting mellan dem hade hon inte haft en tanke på. Även om hon haft det skulle hon nog inte ha velat det. Hon hade varit så nöjd som det var. Det var en dag den hösten då hon fyllde 10 som hennes känslor för Evert fick ett tvärt slut. Efter att det ringt ut kom han oväntat fram till henne och drog henne med in bakom skolhuset. Plötsligt stod de där ensamma, hon och Evert, inklämda mellan den röda fasaden och några vildvuxna törnbuskar. Evert var inte längre så mycket grekisk gud som en 12-årig pojke som kunde göra vad han ville med en liten flicka som Ines. Allt sett hur det gått och glott på mig, sa han. Ines hjärta bultade hårt och det var inte längre av beundran utan av rädsla. Sedan sa han ingenting mer. Istället lät han sin ena hand ålas in mellan knapparna fram till i hennes klänning. Bara hennes tunna linne skilde hans hand från hennes hud och hon kände att den var kall. Hon hade inte fått brösten, men Evert klämde åt med handen på den plats där de snart skulle börja växa. Ines knyte till och vred sig för att komma undan. Men då högg Evert tag i hennes klänningsliv och tvingade henne att stå stilla. Sedan flyttade han handen till hennes huvud och grep tag i hennes hår. Och innan Ines visste ordet av tryckte han sin stela mun mot hennes. Ines var fast i hans järngrepp och hade ingen möjlighet att komma loss. Gjorde hon minsta rörelse hårdnade greppet om hennes hår så att hon blev illa luggad. Evert stack in sin tunga mellan hennes läppar. Den var blöt och kladdig. Det var som om en snigel krallade omkring där inne. Ines tryckte sig bakåt mot väggen och blundade och önskade att hon aldrig blivit född. Hon visste inte hur länge hon stod där med hans tunga i sin mun, men så äntligen drog han sig tillbaka. Han torkade av sig på jackärmen, gav henne en svårtolkad blick och försvann. Så snart han var borta kom gråten. Ines spottade på marken, grät och spottade igen tills hon kvälldes och sedan torkade hon tårarna och gick hem men berättade aldrig för någon om det hemska, skamliga hon varit med om. Hon hade inte vågat gå till skolan på flera dagar efter det. Annars höll hon sig alltid till sanningen, men den gången hade hon låtsats vara sjuk. Hon hade förresten känt sig sjuk på riktigt, så någon lögn hade det väl egentligen inte varit. När hon till slut blev tvungen att gå tillbaka till skolan hade allting varit som vanligt. I flera dagar hade hon gått på helspänn, men Evert hade inte så mycket som sett åt hennes håll och själv skulle hon akta sig noga för att se på någon pojke igen. Det gick inte ihop det där. Hon längtade efter kärlek men vågade aldrig komma nära någon som skulle kunna ge henne det. Det var som hon sagt till Gertrud på väg hem från fotograferingen. Om hon någonsin skulle bli gift skulle det bli med fars efterträdare. Han skulle ta henne för gårdens och församlingens skull, inte för hennes. Och den där stora, svindlande kärleken skulle hon väl aldrig få erfara annat än korta stunder framför paradismålningen i salen.